Ja, det kommer vi få upp. Hej grabbar, hur är läget? Nu kör vi. Det är uppsnack. Jag är stand-in för Jonas som är borta på familjemiddag. Men jag har ju med mig Anders och Bosse här. Anders, Ja. har du kommit över resandet nu och fått landa här hemma i Sverige? Ja, men absolut. Jag har sett som vi bestämde den här resan för länge sedan, då väl i julen där någon gång. Sen hoppade jag på en fotbollsskola där för Everton också, så att det var mycket, mycket fotboll. Vi såg 15 matcher på 7 dagar där. Det var lite så att ögonen blödde, så jäkla fotbollsälskare är inte, jag kan se hur många matcher som helst. Men vad var det? 11 nya, alltså stadion som de hade byggt för Qatar-VM. Var fantastiska arenor. Det Var är bra fotboll fantastiskt det emellan. där. Ja, det var ju några skrällar här. Hur gick det i Iran-Syrien? Bosse, fick du med dig Vad då sa det? du? Ja. Fick du med dig Iran-Syrien? När vi väl Nej, pratar om nej, asiatiska nej. mästerskapet. Jag såg bara att det var Jo. straffar, va? Ja, det vart 1-1, vet du. De fick en man utvisad i Iran. Det var ändå 1-1 och de vann på straffar. Så att de klurade sig vidare, Ghoddos och gubbarna. Det var sjukt det alltså. Jag såg det där och vilket press de hade. Men det är ju fullt här med afrikanska också och asiatiska. Så det är härligt. Det är mycket fotboll nu. Och såg ni fotbollsmatchen igår då när Liverpool hade show? Ja, jag Ja, såg verkligen. den efter. Jag såg parallellt med. Det är det Ja, bästa. fuck. Ja, så vilken såg jag då? Var det Everton som spelade City, också? Ja. City. Nej, Tror du City var City? det självklart. Jag tar vi frågan. City såg jag, exakt. Och sen när den var Ingen slut såg jag Håland än andra halvlek alltså. nästan på Liverpool. Det är skönt det. Men Ja, är det inte Håland skönt att var ju tillbaka så fick vi slippa? någon minut. Vad sa du? Ja, eller hur? Nu hackar du igen här, Bosse. Hacka till. Okej. Okay. Ja. Jag har meckat som jag har gjort hela tiden. Tyvärr så kan jag inte göra så mycket annat Ja, men vi än att hör dig hacka i alla på. fall så. Vi hör dig, det är det viktiga. Ja. Men Anders, du var missnöjd över den här rundan, men är det inte skönt att vi slipper lag som Liverpool och City för utdelningen? Ja, men absolut. Jag hade ju 10 rätt förra veckan och jag åker på mitt kära Everton hemma mot Luton. Vi tre kan vinna mot Luton, icke att förakta dem, men ja, det vill sig inte riktigt. Man är där och nosar, men det är väl resten av Sverige också. Åka på Everton hemma mot Luton, det sved i mitt hjärta. Ja, det förstår jag. Vad fick du förra rundan, Bosse? Ja, men jag fick ju 12, så jag var ju ganska Oh! nöjd. Oh! Ja, Oj, det var oj, oj. lite Sitter han roligt. och smyger, Ja. va? 12. Det var Vad grundserien, var sprack det inte? Boa på? Ja, det är en bra fråga. Men grejen var ju att Jag ska kolla. det var ju så att mitt sålde ju inte slut. Hej, okej. Nej. Fick ju återbetalning. Och det var ju lite synd för alla som hade kunnat tjäna lite kronor där. Ja, För den den gav blev väl, vad bra, var det, 25-26 000 någonting. Så att, ja. Ja, 12 men minuter skulle jag tagit. är glad oavsett. Så att du får väl peppa upp gängen för den här veckan då. Men 12 rätt så är det ju liksom lite godkänt. Ja. Ja, Du jag fick fick ju in 10 en som sagt 11 var. alltså. Jag smekte in Ja. en 11 jag, Anders, Ja, det är va? bra. Det är bra. Nej. Det är inte bra. Det måste vara 13 och det måste vara några hundratusen. Då Ja. är man nöjd. Men Annars är det skräp. jag åkte på de här högoddsen och ser Everton Blackpool. Och sen hade jag ett kryss i Wigan Stevenage fram och tillbaka. Stevenage vann med 2-3 tror jag till slut. Där. Så där är man, ryker man på Blackpool och Everton. Det ser jag. Vad var det? Ja, exakt. Ja, för de tappar ju. Ja, den var ju tung förstås. Så Jag då är hade mina med två Luton här spikade. på en specialare alltså. Men annars var det ju sådär, ja, det var en ganska kul runda ändå. Måste jag säga. Ja, men Men det är spännande. jag spikade ju Blackpool. De kryssade va? Hur var det? Ja, det var där vi Ja, de sprack tappade den. ju. Ja. De ledde ju Den. länge där tror jag. Ja, det var en Det var högoddsare också. intressant. Ja. Eller Nej, lågoddsare annars i högsträcket. ja, exakt. Men det är ju så. Men jag ser ju på veckans. Det är kul. Rotherham, de är med igen. De är alltid med, känns det som.
Alltid hemmalag. Typ i match 8-10 då är det alltid Rotterdam på alla drifttips. Det är faktiskt sant. Ja. Ja, den är klurig den här raden den här veckan. De har ju alltid med ofta mycket championship som jag tycker är jäkligt utmanande. Och tippa, för det är ganska svårt det där. Ja. Jo, det är ju det. Fast det har gått bäst för mig i år, tror jag. Ja, just det. Du har sagt det. Det är konstigt det, det, är konstigt det där alltså. Hur det snurrar till. Bosse, vad tycker du? Vad föredrar du? Är det championship eller Premier League? Nej, men jag föredrar ju Premier League i alla dagar. Men det är ju kul med championship-matcherna för att som sagt det är ju nästan omöjligt och nu är det ju några borta favoriter där, Leicester och Southampton som bör vinna, men det är ju helt öppna matcher va, även om de är stora favoriter, så att på det sättet så är ju championship lite kul, men det är klart att det är skönare med en 7-8 Premier League-matcher. Ja. Har du någon uppfattning om att det går bättre på PL eller Championship, eller har du en uppfattning om att du föredrar Premier League men det går faktiskt bra på Championship, eller har du någon sån? Nej, men jag tycker om jag ska känna upp så där med finger i luften, så tycker jag att det är lättare att sätta Premier League-matcherna. Men det har väl också lite med att man följer dem mer, man har lite mer historia och alltihop det där, så att jag tycker att ja, om man nu ska säga så tycker jag att jag prickar mer rätt på Premier League-matchen, absolut. Men det tror jag, det gäller väl de flesta av oss. Anders, vad känner du? Har du bättre träffsäkerhet? Nej, jag håller med Bosse där. Det känns som att när jag spricker så spricker jag på championship-matcher. Så att jag brukar numera spela helgardering eller halvgardering på de flesta där så gott det går och försöka spika Premier League-lagen, men det är inte så jävla lätt heller, men jag känner att jag tror att jag har mer rätt när det är Premier League-matcher än Championship. Det är bara känslan. Alltså det är, men man sagt att det är mer värde. Ja, eller hur? Men det är mer värde på spikarna i Championship som regel än spikarna i Premier League som har ganska tendens till att bli översträckade. Det är lite som favoritet på Europakrysset. Det blir ju nästan alltså det blir för översträckat. Så där måste man nästan gardera upp då. Men det är sant det där. Det känns lättare med Premier League, men jag vet inte fan. Jag tycker det har varit lurigt i år det där alltså. Ja, men så är det. Man är kaxig om man kan sätta spik 2 i en championship-match. Va? Det spelar ingen roll vem som lirar. Det är få förunnat att sätta en singel 2 i en championship-match. Jag har ingen veckans snackis här så sett. Jag har inte tagit med någon veckans snackis. Men har ni varit med om något kul under veckan? Som nästa? Ja, men jag har en rolig bild som jag hittade på nätet. Nu kan jag inte få över den. Men det var faktiskt en kille som sprang ett maraton. Och han kedjerökte hela maratonen. Jag tycker det är fantastiskt. Nästa gång så ska jag be Jordan ta med den. För att, sen var han avstängd. Han fick inte göra det mer. Det var någon typ från Malaysia tror jag var. Något sånt där. Han blev diskad eller? Ja, precis. Så att han kedjerökte i 42 kilometer. Det är så jäkla roligt så det finns inte. Men vi ska försöka få med den till nästa gång. Det måste vara någon Guinness rekordbok det där också. Ja, det är... Jag har skärmdumparen, men Jona får köra tekniken nästa vecka. Så får vi in den. Bosse, har du varit med om något? Ja, nej, inte något åt det där roliga hållet. Men jag kan ju konstatera och följer hur många av våra svenska talanger nu är på väg till storklubbar ute i Europa. Och det betalas enorma pengar. Det är ju ganska intressant på många sätt. Resonemanget är ju lite, går de för tidigt, ska de stanna och bla bla bla. Men det lutar ju. Jons Kose där, han var väl klar för Bayern München. Och när det gäller Lucas Bergvall så luktar det väl Barcelona om jag har förstått det. Så att det tycker jag har varit den stora veckans stora grej att följa med det där och
och det verkar som sagt att det pratas om hundratals miljoner för de här spelarna som skulle, när Lucas Bergvall, om det blir klart med Barcelona, så är det ju sensationellt tycker jag att en av Europas största talangfabriker värvar en 17-åring ifrån Stockholm. Det, ja, det är det största som har hänt i fotboll om det händer, oavsett. Det är det ju. Vad sa du? Det blir det största som har hänt svensk fotboll transfermässigt, ja, givetvis. Utan tvekan. Ja. Så Zlatan är med där och Isak är med där uppe i de diskussionerna. Lukas då, då självklart. Ja, men på förhand, om vi ser själva transfern, så är det ju, det är ju det är sjukt, för det går inte, blir inte draftad till Barcelona från Sverige som regel. Men jag tänkte jag skulle flika in lite på det där med, är han redo eller är han inte redo? Är det inte så här att det var mer så förr i tiden, att då kanske man inte var redo för steget blev så stort, men nu vet ju grabbarna vad som krävs för att bli proffs, så de är ju bättre förberedda. Väldigt, väldigt svår fråga att svara på. Jag vet inte om det är så att man var mer förberedd nu eller än förut. Det är jättesvårt. Det enda jag kan säga är att hoppas att de inte går för tidigt nu bara för pengarnas skull. Utan det ska vara, ska man, är man 17-18 år och ska slå sig in i Barcelona, vad vi nämner Lucas, då ska man gå riktigt jävla bra, för att där har de 500 andra 17-åringar som ska in i Barcelona. Och det tycker jag är bra, som Bosse säger. Det är fantastiskt att man kan köpa en svensk då. Då måste de ju ranka han bättre än alla sina egna produkter. Ja, för de pengarna. Och det, jag är stor fan av Lucas. Jag önskar lycka till. Alltså, det är bara hoppas att man håller ut. Man får inte vara girig här och tro att man ska gå in och lira det första året, utan det kan bli några inhopp och så. Och tar han en plats, ja men då jävlar. Då är det största som har hänt. Nej, men det var väl lite, Anders, du var ute och åkte med Hasse Eskilsson, och det, jag tycker det är ett väldigt bra exempel vad som har hänt med Williot nere i Spanien. Alltså, han har ju verkligen tagit tid på sig. Nu känns det som att han då som 20-åring spelar ganska ordinarie där i Celta Vigo. Så att det är väl lite så man tänker kring de här unga killarna också, att de ska vara på plats kanske både en och två säsonger innan de ska blomstra. Så att spännande, väldigt, väldigt spännande att följa det. Ja, jag måste flika in också, Tony. Vi låg i hotellrummet där och följde en match, en cupmatch som de vann borta. Sälta de med 3-1, och Williot vart ju matchens lirare där i den cupmatchen, och efter så bara klingade det till i telefonen och satt sig. Då hade Benitez gått in på Williots sociala medier och gjort en tumme upp. Det är fantastiskt att tränaren går in i spelarens Instagram då typ och berömmer han. Det var så jävla häftigt alltså. Det är lite både. Det är ganska sjukt det där med Instagram och sociala medier, hur det funkar, hur skvallret kommer. Bara, nu han lämnade WhatsApp-gruppen i Everton, han är på väg ut liksom. Det blir värsta kaoset för att någon har lämnat en WhatsApp-grupp liksom. Då vet man, nu är det farligt liksom. Ja. När vi läser att Rashford har lämnat WhatsApp-gruppen, då vet vi att han är färdig i United liksom. Ja, precis. Enkelt. Kanske var det som hände. Jag såg att han spelade. Han spelade från start ikväll, va? Ja, de börjar ju nu då, 9:15 någonting. Ja. Precis, jag har inte kollat där. Men det skakar lite där. Hoppas att han lyckas. Den börjar ju nu om 2 minuter. Ja. Rashford var med från start. Ja. Vi ska gå in på matcherna och presentera spikarna och skrällarna. Vi sätter igång direkt med match 1. Sheffield United mot Aston Villa. Här har du spikat. Är det Anders som har spikat den här matchen? Nej. Det är Bosse som har spikat den. Jag har 1-2 i den här matchen. Du vet, Aston Villa, de är bra på hemmaplan. Nu möter man Sheffield United som är, alltså de är urusla på hemmaplan då, eller de är urusla. Nu möter ju Aston Villa Sheffield på bortaplan då, men jag har 1-2 i den här matchen, för att Aston Villa, de har dippat lite i form. De är 3 raka nu då. Det är ju liksom säsongens lag så här långt, och de har tagit riktigt bra skalpar.
De har bara gjort ett mål. Det har liksom gått lite svalk i maskineriet och de har tappat lite grann. Jag tror att båda lagen längtar efter en trepoängare, eller det förstår mig då. Så att jag tror båda kommer gå för vinst. Och varför ska man inte ha med en etta på Sheffield då till 29% som är hemmaplan mot ett i mindre form Aston Villa? I grund och botten är Aston Villa bättre rakt över lag med alla spelare, men med en sån här form då kanske det är någonting som stör. Så att 1-2 har jag i den här matchen och hoppas att någon av lagen vinner. Bosse, har du täckt upp på den här matchen? Jag ska få upp raden här så kan vi presentera. Men vad har du i den här matchen? Nej, men jag spikade ju Vill. Det var min spik i omgången och så solklart att Villa ska vinna den här matchen. Men jag resonerar så här, jag såg matchen mot Newcastle och de torskade den, men det såg ganska bra ut. Det är ju ett välorganiserat lag som du var inne på, Anders, och de har ordning på torpet. De har inte gjort så mycket mål de senaste matcherna, men de åker på två mål på fasta situationer som jag inte tror att de gör om. Och jag känner lite att det här är en match som de måste vinna om de ska liksom fortsätta och hänga med där i toppen, vilket jag tror att de gör. För jag tycker jag gillar det jag ser. Alltså, och de har ändå ganska vassa spelare. Så att, jag känner liksom på något sätt att det här är Villas måste-match. De måste ta det här. De kommer slå tillbaka efter den här förlusten mot Newcastle. Så att, sen känns det väl kanske inte så där som den dundersäkra spiken. Men jag har en känsla för det. Ja, det är bra. Ja, alltså jag är också inne på spiken här. Det känns ganska givet, för Sheffield är ju faktiskt ganska usla. Men ja, jag ser sträckningen är 22% nu på Sheffield. Men det kommer gå ner till 15% på lördag. Så ja, är det någon match man ska helgardera eller få med en skräll, så är det ju ändå att man måste kanske gambla lite här och rycka lite garderingar. Men får vi den under 60, då är det given spik. Men det har jag väldigt svårt att tro, alltså. Jag tror att den kommer. Men match nummer 2, Brighton Crystal Palace. Vad hände med Brighton i veckan? Var det någon av er som såg matchen? Nej, jag kan börja där. Jag såg bara att det vart 4-0 i baken. Och Brighton har ju också gått bra. Det är alltså ett otroligt spel. Skickligt lag med Sorby och så vidare. Så normalt starka offensivt och defensivt. De försvarsspelet var under all kritik då. I den här matchen måste det ha varit fyra mål mot Luton. Ja, och det vet jag. Jag tror att de hoppar upp på hästen, som man brukar säga, och bara upp igen och rid och kör. På hemmaplan, då är Brighton en av Premier Leagues absolut bästa lag. De har bara en förlust på 11 matcher. Det måste man ju ha i åtanke. Jag har lagt till ett kryss här. För att är det något de kan göra, så är det kämpa. Jag tror att Crystal Palace har accepterat att de är ett mittenlag. De tittar varken upp eller ner. De kommer hamna i mitten år efter år efter år. I den här matchen tror jag att man kan grisa, ursäkta uttrycket, som man säger på fotbollsbag. I och med att man kämpar och att göra det svårt för Brighton i försvarsspelet då. Så att jag lägger till ett kryss här då på ettan, för att formen är lite upp och ner på Brighton. Men de är svårslagna hemma. Så att ett kryss då, och kanske jag skriver att de kan gneta sig till ett kryss. Möjligtvis här som Crystal Palace. Ja, jag tror att Bosse är rätt ute. Han har smetat hela brädan här alltså. Det är fullt med blå färg här. Helgarderat, Bosse. Ja, nej, men jag tycker jag håller med vad Anders säger. Va? Nu är ju Brighton, de vinner en hel del hemma, men de kryssar också en hel del hemma. Sen tycker jag Crystal Palace, när man tittar, de har fått tillbaka liksom sina offensiva spelare, vann senast 3-2. Så att jag tycker inte jag törs utelämna dem. Och De har ju varit ett svajigt lag, men vi vet att Crystal Palace, som sagt, var den offensiven de har, och
Roger är en bra coach och sådär. Så att jag tycker det där är en helt öppen match med den form som Brighton. Och 0-4, du vet Anders Herré, man torskar 4-0. Då, ja. Då sätter det lite rörelse i omklädningsrummet. Ja, men nej, jag har helgarderat bara... den där och jag tycker det finns täckning för det. Ja, å andra sidan vill man ju bara upp på hästen som jag sa och spela då. Men jag tyckte att de såg mycket bättre ut när Zaha spelade i offensiven och gjorde sitt. Nu jag tycker de är mediokra och det är ett bra mittenlag. De är bra, för bra för att liksom inte vara nere i skiten då så att säga och åka ur. Utan de kommer att komma i mitten. Det är ett mittenlag för mig. Men här tror jag inte att vi kan få spikvärde på Brighton här med att svenska folket tänker bara fan vad dåliga de var sista. Så Crystal Palace är på G, vi kör och alla gånger från höger. Alla kanske gånger. Blir ett värde på Brighton för som du säger, de är ju ruskiga hemma och de är ju ett spelförande lag. Har de inte 5-5-1 på hemmaplan eller något sånt där va? Då kryssar de ju liksom 40-45% av matcherna då av 11. Så att ja, men spik, de är ju ruskigt bra på hemmaplan. Absolut. Så är det. Och jag har... luktar ju helgardering, men jag är på Anders linje. Om vi inte har några helgarderingar över så är ett kryss. Ett lås här ändå. Alltså. Jag tror inte att Palace vinner där förstås. Men det kan vara belurt att ta med någonting. Man måste jaga lite stålar också. Ja. Burnley full här med... Här har vi en spikläge, men det är ingen av oss här som har spikat den här va? Jo, men Bosse kan börja med jag spikar den här matchen. Du har ju spikat den här, men det har ju även... Nej, det var jag som hade såg fel här. Ja. Anders, spik, Bosse. Bosse, du går ett kryss här du. Ett kryss? Ja, jag tycker det är omöjligt. Fulham har ju tappat stinget rejält va? Och gör ju ingenting och gör ju inga mål och ja, Burnley så att jag tror det är en sån här 0-0-1-1 match. Jag tycker det är jättesvårt att ta ställning till det där. Eller så gör man så att man spikar hemmalaget, men jag tycker det där är ett bergkryss på något sätt. Om man tittar på vad de har presterat den senaste månaden. Va? Det liksom görs inga mål kring de där lagen och nu ska de möta varandra. Ja, nej. Det känns nästan som ett spikkryss. Ja, det är inte dumt. Man måste förstå att Premier League och Championship, det är så långa säsonger. Så att lagen har en formtopp, en formdipp, en formtopp, en formdipp under säsongen. Och det gäller att pricka rätt när de har den här formtoppen och den här formdippen. För att det är så otroligt mycket matcher och en lång säsong. Och man har alla möjliga ligor däremellan. Champions League och Europa League. Och sen har man landskamper däremellan och så vidare och så vidare. Så att det är många spelare som går sönder. Det här är ju så otroligt svåra ligor att tippa. I den här matchen, jag såg ju City pulverisera Burnley igår kväll då. Men är det inte dags för Burnley nu att vinna på hemmaplan mot ett Fulham som är i dålig form? Båda lagen har 4 raka utan vinst. Alltså kan man inte få lite tur med sig här i avsluten att vinna den här matchen? Göra 1-0, 2-0 mot Fulham som är i riktigt dålig form. Jag tycker att de spelar en slags överlevnadsfotboll just nu Fulham och de har inte riktigt riktlinjerna klara för sig. Burnley, de vet och accepterar att de är nere i skiten. De kämpar som galningar bara för att få vinna en match. Jag tror att det är dags för Burnley, om man tittar på statistiskt, att man kan inte bara förlora och spela oavgjort hela tiden. Man måste vinna också. De här lagen som åker ur, de vinner 5-6 matcher per säsong. Jag spikar Burnley. Fan, rakt av. Får vi se. Jag hoppas att det är alltså. Ja, alltså sträckningen nu gynnar ju inte en spik på Burnley direkt. Det är 37%. Men här ser jag också. Jag har valt preliminär helgardering. Men här måste man ju ta sida för att spara på procent kontra gardering. Så här får man ju faktiskt ta och välja en sida och inte helgardera kanske. Man kan se många sidor av den här matchen. Burnley går ut och kör bara för de har inget att förlora. Fulham, de tittar bakåt alltså, ner i tabellen med en rädsla.
åh nej, vi får inte förlora, vi får inte förlora. Samtidigt som de kanske är, kan vända på det och gå ut och spela avslappnat mot ett Burnley som måste vinna. Svår match att läsa, men man ska ändå spela den, och jag tycker ändå att det är en 50-50 match här. Den här matchen kan lika väl Fulham vinna som Burnley. Och jag hoppas att jag väljer rätt att Burnley tar en av sina första vinster. Vi får se för sträckningen om jag hoppas på dig eller inte, Anders. Nästa match, Newcastle-Luton. Här har vi ju alla spikat Newcastle, och frågan är, kommer vi behålla spiken här trots att den kommer gå upp till över 80%? Vad säger du, Bosse? Men jag tycker det var svårt att hitta liksom spikar som det alltid är på den här. Och hur man än vrider och vänder, alltså har man 8 hemmavinster som Newcastle har. De vann senast med 3-1. De möter ett Luton nu som bevisligen inte är lika starka borta som hemma. Så ja, det lutar åt samtidigt nu med Isaks skada. Jag tycker inte Newcastle var speciellt bra, fast de vann mot Aston Villa. De har sin bästa spelare, tycker jag, när Joe Linton är långtidsskadad. Så att det är inte Newcastle som var nu bryter vi Bosse, börjar hacka. Höstas. Så att det är en liten gung, det är en liten gungspik det här, tycker jag. Vad sa du? Så klar som den ser ut på pappret. Nej, du börjar hacka mitt där, så vi får bara gissa vad du sa, men Anders får fylla i luckorna helt enkelt. Ja, men jag resonerar så här att jag är också en spik etta på Newcastle. Alltså, innan vinsten förlorade mot Everton med 1-2, gjorde ett sent mål, då hade man en vinst av 9 matcher på bortaplan. Och där är man väldigt, väldigt ängslig. Ängsliga. Nu har de tagit 4 poäng i Premier League, en vinst i World. De har vunnit 2 raka matcher i cupen. Det är ett lag som börjar tro på sig själv, men de är bra på hemmaplan. Jag tror att Newcastle kommer bara köra över Luton i den här matchen, för formen är bra ändå på Newcastle. Och tittar man på hemmastatistiken med fansatmosfären, då är det svårslaget. Jag tror att fansen och atmosfären kommer göra så att de vinner här. Även om de har kanske sina 2 bästa spelare skadade i Isak och Joel Linton, så tror jag inte att Luton har en chans här. Men det återstår att se. Men jag spikar den här. Det är min spik i alla fall den här veckan. Det är solklar spik på förhand. Men det är som sagt, det är just då när alla spikar så drar de rött kort i 19:e minuten. Liksom. Ja, det. Det är därför man alltid ska spela matchen. Det säger jag alltid. Match nummer 5 går vidare till det Blackburn Queens Park. Och här har vi en skräll. Och det är även Bobby Tipsar har lagt in en skrällvarning här. Och det är på Queens Park Rangers som Bosse har tagit med som skräll. Hör ni mig eller hackar jag på fortsatt? Nej, nu vi hör oss i Sörnaskogen. Jag resonerar så här, Albane säsonger, och de kan man liksom aldrig riktigt lita på. QPR har alltså skramlat ihop 4 poäng på de senaste matcherna, visserligen på hemmaplan. Men jag gillar deras toppforward där, Armstrong. Jag har kikat lite på honom, men jag tycker de har spelare. Så att jag tycker att med Blackburns Hawaii fotboll som kan gå åt vilket håll som helst, så tycker jag det finns stora möjligheter för QPR där. Så att jag har eld, så det blir en vad heter det, gubbgaffel. Ja, en GG. Och sen det började bra för sen QPR måste med bra vinster och så vidare, men de tappar lite fart där också i Queens Park. I den där matchen tippar jag 1 kryss. Jag tror att de kanske kan gneta till sig ett kryss på Queens Park. Men min skräll, den har jag pratat upp, den går jag på Burnley. Det måste ju ändå vara en skräll när man möter Fulham, även om det är på hemmaplan. Om man tittar på form, vinster på hemmaplan kontra bortaplan. Jag tycker ändå att Willian är en kreativ spelare i Fulham, och de är duktiga framåt.
så kör jag en singeletta, en skräll här, för det måste vara en skräll på Burnley. Så det är min skräll den här veckan. Du skräller till med Burnley och Bosse skräller till med Queen's Park, och jag måste säga att jag är inne på Queen's Park där också. Det här är en Blackburn är oförutsägbar, QPR oförutsägbar, helgardering tvärs över hela banan här alltså. Och spikarna, Anders, har vi varit inne på din spik den här rundan? Ja, jag tog Newcastle som spik där och, enbart för att de är ruskigt bra hemma. De är lite stukade, vinklippta som man säger, med sina två bästa spelare borta. De har Gordon som ett offensivt trumfkort, och det spelar egentligen ingen roll i den här matchen, tror jag, vilka de ställer på banan, för att jag tror att de kräver att det ska vara offensiv fotboll där uppe, och ett ypperligt läge för att hänga på tåget här nu. De kan inte halka efter längre om de ska gå till Europa Cup-spel. De har ju varit riktigt bra, och sen har de tappat ordentligt här, 7-8 raka utan vinst eller vad det är. Min spik i Newcastle rakt då. Det har vi alla gjort utom Bobby. Han skulle ju vara med här med oss idag, men han fick ju förhinder i sista sekunden. Men han hade samma spik som Bosse och samma skräll faktiskt, så det var intressant. Han är också på Villa-linjen och Queen's Park, så vi måste ju ha med Queen's Park. Det är bara Anders som lämnar Queen's Park utanför den här raden, så det är lite och intressant. Och våra stora, då tar jag en för laget, då kan jag tänka mig att sträcka mig till Queen's Park, som ändå är i dålig form och lite vanskliga och ängsliga på bortaplan ändå. Det har varje lag Blackburn, men ja, på ett stort system kan jag tänka mig hela den här. Vi är ju ganska lika ute, liksom det skiljer lite på helgarderingen såklart, men det är en match här vi har tagit ställning åt olika håll, och det är match nummer 9, Preston Ipswich. Här har jag och Bosse gått på ett kryss, medan Limpar och Bobby har gått på kryss 2. Här, det blir liksom en vågmätarmatch kanske. För... Du vet ju, Tony, du vet ju vad det blir. Det blir 2-2 i den här matchen. Ett kryss. Det är ganska enkelt att räkna ut. Då kan vi egentligen bara spikkryssa den matchen. Jag tycker det är lite värde där på hemmalaget faktiskt, även om de inte är det bästa laget. Så annars så är det liksom ganska klart. Match nummer 10, där går vi från högersidan givetvis. Rotherham är ju inte bra alltså. De kommer ju åka ut, så där har vi gjort det ganska enkelt. Anders, tog jag en helgardering för att det är en rensare, Tony. Alltså jag tog en riktig jävla chans. Jag körde en hel där och bara hoppas på att Rotterdam kan göra 1-0 och så blir utvisningar och grejer för Salsa. Alltså de har ju varit där och nosat tidigare, men de blir ju fruktansvärt utspelade i varenda match. Och de har inte mycket att hämta i matcherna heller. Så det är ju lätt att gå från högersidan där. Men ja, man måste ju jaga lite utdelning också. Mm. Så det förstår jag. Sen Stoke, den hade Bobby med som en liten smygskräll också. Den har jag helgarderat, och ni har kört i match nummer 11. Den har ni svårt med. Det är helgarderingar och det är kryss 2 som gäller på den alltså för er också. Ja, Leicester, alltså de måste ju komma in i den här svackan som jag snackade om. De kan inte vara så där bra en hel säsong, tro mig. Det kommer några matcher här nu när de spelar kryss och kanske förlorar en och så börjar de vinna igen. Det är så för alla lag, förutom topplagen i Premier League som kan vinna allt och kanske förlora 2-3 matcher per säsong. Jag kan tänka mig att det blir kryss i den här matchen också, att de är nöjda Leicester, för de har ju sånt poäng övertag, så att de är i stort sett redan klara för att gå upp. Jag kan tänka mig att det blir ett knepkryss här från Stoke-sidan. Ja, jag tror att man måste ta med lite där, för de har ju kört på. Det kan inte vara för evigt där, och de är så bekväm i segern också, så de kan ju mycket väl vara nöjd med att bara kryssa av den här matchen på bortaplan mot Stoke. Det är inget... Man kan bara förutsätta att man ska gå och vinna. Sen har vi match nummer 12, Swansea mot Plymouth. Vad säger du, Bosse? Nej, men jag valde mellan att spika Southampton och Leicester. Alltså Leicester har ändå vunnit 10 matcher på bortaplan. Men jag tycker när man
när man analyserar matchen så är det större sannolikhet att Stoke knycker poäng än vad Rotterdam gör. Så att det var därför valde jag att gardera det. Men jag menar, har man vunnit 10 borta matcher, man blir en favorit på bortaplan. Men Stokes möjligheter, och som vi har varit inne på, att knycka poäng tycker jag är betydligt större än i Southampton-matchen. Därför valde jag att göra som jag gjorde där. Mm. Det är bra. Bra resonemang. Spikade ja, Southampton och kryss 2 Leicester. Ja, Stoke kommer ju gå för vinst här, men båda lagen är ju liksom säkert ganska nöjd med ett kryss också. Mm. Med tanke på tabellplaceringen. Stoke har ju 8 poäng ner till QPR då, så de behöver ju lite vinster, men jag vet inte om det här är matchen de måste gå och vinna på säsongen för att avgöras. Så där, det blir bara smeta på här och så hoppas. Leicester blir översträckade också till slut, så det är inget snack. Har man tur med sina helgarderingar eller gubbgafflar, då kan man nog hitta en jäkla värde och spela de här mindre sträckade lagen, för att det är inte lätt som sagt. Och det här är en klurig kupong. Jag kan mycket väl se att Rotterdam kan piska dit även Preston då kanske, eller ja, QPR. Hittar man de här, eller Sheffield United, vågar man gardera upp dem, då kan man nog hitta rätt av för stora pengar. Sen blir väl de här lagen väldigt sträckade på det här tips-SM när alla ska lämna in sina 64 rader, så kommer man väl att gå på alla de här favoriterna, kan jag tänka mig. Mm. Så det, just det, det är bra. Det var en bra anledning att gardera upp. Mm. Ja, eller hur? Du har ju Plymouth också, Plymouth Argyle på bortaplan. Jag har kört en hel där för att bara hoppas att det blir utvisning och så vidare för hemmalag. Så vinner ju en sån match 9 av 10 gånger kanske, men just den här matchen blir lite utvisning, lite ängsligt. 1-0, 2-0. Jag menar, det kan hända i vilken match som helst. Ja, där har vi smetat på ganska bra allihopa. Jag och Bobby, du och Bobby har helgarderat, och Bosse har gått på kryss 2 och jag har gått på 1 kryss där. Mm. Bosse, du går emot mig här. Vad håller du på med, Bosse? Nej, men jag inte för det, men jag känner precis som alltså Swansea blir ju favoriter där, men så tittar man på det här, är ju 2 riktiga krysslag. De här kryssar ju var och varannan match, så att ja, då kände jag liksom att okej, okay, det är 1-1-0-0 eller så avgör Plymouth. Så att därför gick jag på kryss 2. Det var för det som talar för ett kryss här är ju Plymouth värdelösa bakåt, eller ja, de har ju varit otroligt dåliga på bortaplan. Ja, de har Rotterdam är ju sämst, 4 av 6 poäng liksom på 14 och borta. De kryssar mycket. Ja, det är det. 6 kryss, ja. Ja, det är i toppen av ligan det faktiskt. Exakt. Nej, men de vad ligger nu, ska vi säga, de ligger ganska, de här lagen, det är en 6-poängsmatch det här, så det luktar ju kryss långa vägar alltså. Det är ganska tätt där precis nere vid, alltså för det är en bit upp till uppflyttning, men sen är det ju, eller nedflyttning, sen är det ju ganska jämnt mellan mitten och botten alltså. Mm. Som alltid i Championship. Mm. Det sista matchen kan vi gå igenom lite snabbt här när vi kommer till den, och här har jag faktiskt gått emot er, för jag har med Cardiff på den här, medans det mest naturliga är ju naturligtvis att gå. Du får utveckla den, för jag har spiket där, så får du utveckla varför du kör Cardiff. Det är så enkelt som att Cardiff, de förstör alltid för mig, så att om jag inte har med dem så vinner de till 15%. Så det är ganska enkelt att ta med ett lag som alltid har strulat till det för en. Mm. Ja, men plus att procenten är ju fin alltså, och Watford kommer bli så översträckade i den här matchen också, så ja, man måste ta med en tjuving. Alla har vi våra tjuvingar idag alltså. Absolut, absolut.
Nej, men återigen, det, här är, det kan bli väldigt stora pengar på den här raden. Det kan också bli lite pengar om alla översträckade lagen vinner. Men jag kan se att det blir en till två skrällar här. Och då blir det en 300-400 000 på 13. Ja, det är det. Jag var inne på, Nej, men jag var inne på din linje och spika Watford. Jag fick en sån där känsla för Watford. Men sen... Jag tittar lite på de kryssar väldigt mycket och hemma och fick dit ett kryss på slutet där, men jag hade en ganska bra och skön känsla för vårt på när jag tittade på kupongen först och så att ja, vi får väl se då hur det där blir i slutändan. Om Tony nu tror på Cardiff så kanske man ska ha en hel gardering där också. Det är inte om de har vunnit 5 borta matcher så att de är inte helt odugliga borta. De är ju luriga liksom. Det är det som är grejen. De är kapabel liksom. Och man måste jaga några skrällar den här rundan ändå. Ja, men för mig är det som jag sa tidigare. Var är lagen någonstans? Är de inne i formtoppen eller formdippen? Man har den 2 gånger i championship. Så är det med alla lag. Man vinner 3-4 matcher så dippar man och så vidare. Det är bara topplagen som har en jämn, stabil kurva. Sen är det väldigt svårtippat championship. Och du måste hitta rätt i de här formtopparna och formdipparna. Då får man inte bara titta på procenten. Det kan man väl göra för utdelning. Men om man ska vinna någonting, då får man titta lite på var är de i ligan, så att säga, i formmässigt. Det är en intressant match. För Watford har hakat ju på playoffplatserna vid vinst här. God chans då. De har 41 poäng. Och bak är Cardiff på 37 poäng, så vinner Cardiff den här matchen, då är de bara en poäng efter Watford och några poäng upp helt plötsligt till playoffplatser. Så det är ju den här matchen, här kanske man ska ladda, gå in och lasta lite kort, ett kortspel eller någonting, för här är ju inget av lagen ska ju förlora och släppa till det andra här, så det kommer bli en fysisk match i alla fall. Jag tror att du är inne på Watford. Ja, men jag tror att du är inne på en bra sak där. Alltså, det gäller ju nu när man börjar komma fram med det här. Det är visserligen många omgångar kvar, men det är klart att det här med möjligheter upp och risken att falla ut och hamna någonstans mitt i och sånt där kommer att påverka lagens prestationer. Det känner vi ju till. Så att, det är jätteviktigt att börja komma så där. Det tycker jag man ska ha med. Cardiff kryssar ju dock inte många matcher. 4 kryss har de gjort. Det är vinst eller förlust som gäller. Så man måste chansa lite. Tiden börjar ta slut här och vi har haft en mysig torsdagskväll här. Bosse försvann lite grann i vindarna som blåser där. Ja, det gör inget. Men annars har det varit bra. Vi gick igenom de flesta matcherna idag lite snabbt, ett litet annat upplägg och tog lite snabba spikar och vi gick igenom skrällar. Är det något du vill tillägga, Bosse? Nej, absolut inte. Jag känner att vi resonerar bra. Det tycker jag vi gör hela tiden. Sen gäller det ju att ha lite därför, och vi vet ju hur otroligt små marginaler det är med, ja, det vi nämner ibland med ett rött kort eller att det blir någon vargranskning och hit och dit. Så det är jäkligt små marginaler, men det är ju hela Stryktipsets konstruktion. Så att, hoppas vi har lite stolpen med oss den här veckan då. Ja, vi får absolut hoppas på det. Nu går alarmen, det ringer, det är full kaos. Anders! Jag har en sista spik. Den är största spiken på hela torsdagskvällen. Det är som programledare. Det var fantastiskt första gången. Och jag spikar dig varenda vecka, Tony. Det ska jag klart för. 180. Nu återgår vi till Dalsland, grabbar. Tack för idag. Tack för att ni var med. Tack snälla. Ha det bra, Boa. Ja, bra. Hej, hej.